I detta avsnitt så fixas det med dikena här hemma på gården. Ja, ni ser ju, det behöver göras. Och då kanske ni hör ett ljud i bakgrunden. Vi har hyrt en grävmaskin som David sitter och jobbar i nu. Då vet vi vad han ska göra sina sista semesterdagar. Kika vidare vet jag. Nu ska jag på och försöka rensa lite dike här i skogen. Vi har hyrt en lite lättare maskin. 7-8 ton skulle jag gissa på. Vi kör med planerskopa och rotar till på den. Så ja, där kan bli lite nervöst. Det var ganska blött på morse, men nu har det ju torkat så man ser att diken har sjunkit ungefär 10 cm. Så det känns ju som att det är på rätt väg i alla fall. Ganska igenväxt skulle jag säga. Där möter två diker, därför är det lite extra brett just där. Men ja, det här är ju dags. Så här ser det ut. Väldigt trevligt en maskin. Skulle nästan behöva en sån här också. Ja, här kan man ju satsa på någon lerinpackning kanske eller något. Klabbigt är det. Nu är det fest. Gött att ladda på lite. Köpefika. Fint. Det arbetet går först. Då hinner man inte på köket. Ja. I och för sig, alltså. Jag sitter inte i maskinen så egentligen kanske jag borde bakat. Men det är roligare att titta på när du jobbar. Exakt, du får ju lära upp dig. För får jag ont i ryggen så får du köra resten. Måtte du inte få ont i ryggen? Nej. Nej. Hur känns det då? Jo, det är en liten häftig maskin det där. Så den är ju nice. Vad är den på typ 7 ton eller något sånt? Jag tänker det står en 7 på siffrorna.
tänker 7 eller 8 när det är rototilten och planerskopan. Ja, just det. Mm. Det är schysst att kunna hyra en sån. Verkligen. Det är 600 band på den med, så det är riktigt gött. Ja, brett och bra. Samma bredd som H7 men knappt halva vikten. Så det gör ju nytta. Mindre än halva vikten. Jo. Sen har jag lite pottar med i sig, men ja. Ja, jo. Ja, men det är bra. Ja, det är riktigt gött. Jag har hunnit med, vad kan det vara? 50 meter eller något eller? 75? Ja, kanske. Hur lång tid tror du att det kommer ta? Nej du. Det är ju väldigt blött på sina ställen, men jag är lite orolig. Nej, vi får se. Ta det väldigt försiktigt. Det är bra. Stocka under mig ibland så gör det nytta. Börjar bli gammal och försiktig den här gubben. Det är bra. Den sitter imorgon som Nej, det vet man inte. Man får ju försöka ta lite piano i alla fall. Det är på gott och ont det där schackbladet. Så det är gött att sätta ner när man gräver, men när man kör har jag lite stubbar med. Så det är ju vägen. Det är klart. Sätt, men man kanske inte vill vara utan. Nej, jag vet inte. Inte jag heller. Nej. Nej, så är det gött. Det grävs ingenting utan dikena rensas bara från växter och slam som samlats. Så befintligt dikesdjup behålls självklart. Det är ju viktigt att underhålla sina marker och sin fastighet. Så. Det känns som att när de här dikena grävdes så gjordes det väldigt ordentligt. Vi kan se på flygbilder från 60-talet i dikena, alltså hur man såg ordentligt uppifrån hur fina dikena var. Jag undrar om det är någon här i krokarna som kan veta när detta arbetet gjordes. Tänk vilket slit det var. Två bitar att stå på här. Det var jättemjukt när jag började gräva innan, så då kände jag hur det sjönk. Så då blev man inte så sugen på chanser. Känns bättre. Frukost på morsen. Fick såga till några stolpar innan som skulle lägga. Jag körde fram mot diket där. Väldigt blött. Dikesvallen är väldigt mjuk så att det sjunker liksom, inte tiltar ner. Så en stock i framkant och så några på vägen ut, lite olika. Där står han. Ändå lite blåbärsris här så det är lite bättre här. Jädra fett dike där. Inte jätteroligt. Det blir några skopor. Så ska det ju alltid krångla lite med, så jag stöter väl åt någonstans och rök en koppling här på rototilten. Se om jag löser det. Jo, men det är fint med skruvkopplingen där. Det är ju riktigt gött att ha dem hemma, måste jag säga.
Särskilt nu när man har hyrt maskin så vill man inte gärna ha massa stillestånd. Så nu går det en stund till. Ha fikapaus. Ja, det är du väl värd. Du med. Ja, det vet jag inte. Jag har släppt på annat håll idag. Ja, det har vi fått göra. Men kvällen är ung. Kvällen är unga. Tänk att du behöver någon sån här. Ja tack. Det är Slitigt. skitigt innan. Det krånglade lite. Ja, det var ju en hydraulkoppling som rök av där. Mm. Det var en slang som rök precis vid kopplingen. Ja. Men så du hade ju en skruvbar hemma. Gött. Det var riktigt gött. Slippa dra iväg. Du är händig. Ibland så. Ibland, hela tiden. Har du något gött att bjuda på? Kolla. Gifflar. Gifflar. Och sen innan jag gick hit så slängde jag ihop lite cornflakeskakor. Så de är fortfarande lite ljumna, är de. Får vi titta på dem? Ja, det är ingenting. Det är inget perfekt inte. Men det är Jo, gött. fint. Mycket energi i dem. Ja, det är det. De är så Nice, det blir lite fika nu. Det doftar inte hallon här ute. Hur går det? Hur känns det? Det känns väldigt skönt att den är på torra land. Mm. Det har varit lite utmanande, särskilt för en annan som inte är supervan. Och så vill man absolut inte sätta en grävmaskin. Nej. Ja, det är lite så här svajiga marker liksom. Ja. Alltså bara Men har en väldigt nytta av att köra på lite stock. Så ja. 3 stockar hade jag med när det var som blötast. Och det gjorde ju jättenytta. Annars känner man att det började sjunka när man står och grävde. Så då man backar bort det med en stock. Ja, fy. Ja, jag är glad att jag inte har semester utan att jag behöver jobba på mitt riktiga jobb. Just det. Ja, det här är fin jobb. Ja. Lite nervöst, men annars är det fint. Ja, det hade jag inte pallat det. Tänkte vi kolla oljan och hydrauloljan. Mm. Vad har du gjort? Nej, men det var lite låg oljenivå på hydrauloljan här ju. Mm. Då vill man inte köra med grävmaskin. Nej. Så var hemma och hämta hydraulolja. Mm. Så det är gött att man har en maskin som fungerar, något nytt. Något vi behöver mecka med. Exakt. Något man kan lita på. Något man kan lita på. Så slipper man bära med. Det är fantastiskt. Ja, det är gött. Ja, en sweet life alltså. Ja, en hjullastare behöver alla ha. Ja, Det är sjukt gött faktiskt. det är riktigt nice. Hopp, hopp. Här är det väldigt blött, ni ser ju på gräset här. Så här såg jag till lite björkbitar och lägger under. Som tur är så finns det rätt gött om det här. Så är ju själva korsningen här framför precis med diket. Det ska rensas där. Så jag ska kapa några björkbitar till och stoppa här under läverna. Bygga en matta. Det gungar väldigt mycket här. Men vi kämpar på. Ja, jag är framme i det blöta. Det är ju sjukt mjukt här. Så man kan se hur mycket allting gungar. En bra björkbädd blev det i alla fall. Så nu är det bara att försöka fixa sen ge sig av härifrån. Det här är inte jätteroligt.
så här ser det ut. Och hygget så är det ju diket som ni ser går i kanten här. Så jag håller på med. Nu har vi dikat vad vi ska. Hoppas att de gamla ägarna i himlen är nöjda över arbetet på deras gamla fastighet. Maskinen har fungerat bra. En väldigt lagom stor maskin för detta arbete. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha en fin vecka. Hej då!